Den vill inte stänga. Då går vi. Och då går vi till nästa hus. Då går vi in i en annan gammal textilfabrik. Här borta. Men där fanns det inte. De är inte dumma. Bra. Då ska vi här. En hiss från 80-talet skulle jag tro. 1980-talet. Det här är en stor industrihiss. Den är dock inte lika gammal och fin som den andra. Men det är i alla fall en hiss och jag tycker om den här också. Det här är... Ja. Det är en lång bit att åka. Även om det känns långt. Även om det bara är 3 våningar. Känns som någonting demoniskt ska hoppa fram. Vad står du och stirrar på mig för? Prata med mig! Hörru! Vad står du och stirrar? God dag, god dag. Dörr. Jag tar isen tillbaka och går vidare genom industriområdet. Titta, det ser som 1500-tal. Den här tavlan, det var något att ha hemma. Oops. Så jag tar inte en hund. Endast en del han fram med i vapenleken. Förringar ej värdet. Ni får försöka läsa sen. Ni får pausa om ni vill läsa sen, för jag kommer inte stå här i 40 minuter. Kommer det då, vi ska tillbaka. Jag tänker att vi drar till spiralen.
Det är en trevlig hiss. Känns nästan som en gå in i en isoleringscell eller en tortyrkammare, men den är fin. Ups, den här videon är 20 minuter så vi får se i ett annat avsnitt. Det här blir en bra video. Hej då! Där kanske, jag är inte säker, men jag kanske kommer behöva korta ner den här eftersom den är så lång. Nu måste jag bryta för nu kommer den. Hej då!